Ja, men jag tänkte vi skulle fila lite på ett tillfälligt elsystem. Någonting som jag kan flytta runt lite tills jag vet vart jag ska montera det permanent. Jag har ju alla delar, så jag tänker vi gör en platta, vi lägger ut allting. Vi skruvar liksom fast allting på en skiva och så kan vi bära in den i båten och bara lägga den någonstans. Och på så sätt kan vi ha 12 volt till pump och till värmare och lite annat sånt. Nu har jag letat fram lite prylar. Vi har lite fördelare, vi har säkringshållare, brytare, busbars, kablar. Ja, men vi har nog det vi behöver just nu för att kunna göra en tillfällig panel i alla fall. Sen för framtida bruk så finns det lite MPPT. Det finns liksom 24 volt till 230 och ja, men lite sådana prylar liggandes som vi kan använda senare i projektet. Så, nu har jag plockat fram lite grejer. Jag tänker mig att vi kör en knapppanel, en säkring vid batterierna. Vi tar en brytare däremellan. En busbar för minus. Ström plus kommer ut från den. Och sen sätter vi en batterivoltmätare också så vi får lite koll på hur mycket ström vi har kvar i batterierna helt enkelt. Det tror jag blir lagom. Och sen så kör vi kablar på resten. Ström in till den. Slår vi på det. Ström ner till den här. Den busbaren här vid. Voltmätare bredvid, typ här vid. Något sånt tänker jag mig. Alltså kan vi kapa, sätter den ut i kanten, sätter den där, kör voltmätare här uppe, negativ busbar, typ här. Betyder att vi kan kapa ungefär här vid. Jag har två feta gamla kablar liggandes som jag tänker slå använda tillfälligt. Det är 35 kvadrat. Jag sätter kabelskor i ena änden till batterierna. Och sen så kopplar jag de här direkt in här. Det blir ju perfekt. Blir det. Viktigt att ställa in de här på rätt. Så den klämmer åt på rätt sätt. Så. Klämmer rätt hårt. Ja, men sen sitter det också. Så ska vi värma dem sen. Det är ju perfekt. Då tar vi och värmer värmepistolen också då. Då behöver den komma in från det hållet. Dubbelkollar vi först så att den nedre sitter fast. Gjorde den verkligen inte. Drar vi åt den lite. På med den. På med en bricka. På med där. För att göra allting lite smidigare så tar vi och skruvar fast den här också. Så. Minus till lamporna på den här sidan. Plus här. Ja, då fixar vi lite pluskabel då. Hittar en kabel som passar den så får det bli den. Vi drar åt. Först kollar vi så att den sitter. Vi gör den. Då stoppar vi den. Bricka. Mutter. Sådär.
Inte den snyggaste lösningen i världen, men jag tror det funkar och det är högst tillfälligt. Men vi kopplar på ett batteri och kollar så knapparna lyser. Så, kopplat på ett tillfälligt batteri. Vi följer kablarna, går upp hit. Testar vi slå på. Ingenting händer. Vi testar den här. Titta, 12,1. Vi behöver ladda. Men det funkar. Lyser, lyser, lyser. Lyser inte, lyser. Några knappar som inte lyser, men det kan ju vara fel på lampan i också, så det får vi kolla sen. Men tillfälligt verkar det funka. Så att vi kommer ta med den här till båten nästa gång. Det blir kul.